Grant Mismatch. Ja, det var riktigt snyggt. En kvick dragning och så hittar han det femte hålet på Eriksson Ek. Och USA börjar bäst. Leder, och då får Lukas Elvenäs lite press på sig här då, kvittera. Det är han som får chansen på St. Cyr. Lukas Elvenäs. Ja då, hur säkert som helst. Bågar in väldigt fint in mot centrallinjen och så skjuter han perfekt i slottet. Och precis i den höjden också där det är svårast för målvakten. Lukas Elvenäs, 1-1 efter första omgången. Joshua Norris som gjorde det viktiga 4-3 målet mot Ryssland och som gjorde kvitteringen idag. Och kliver fram med viktiga mål alltså. Och det gör här också, hittar också femte hålet på Eriksson Ek. En liknande dragning även om han åkte rakt framifrån. Ja, Eriksson Ek släppt två straffar mellan benen. Då får Sylvegård chansen. Mål, Sveriges första mål i matchen idag. Han avgjorde ju straffläggningen mellan Sverige och Tjeckien tidigare i veckan. Marcus Sylvegård. Jajamän, hur säker som helst. Ja, det är bra klass på de här straffarna. Vi har fyra mål på fyra straffar. Men vi kommer i den avgörande omgången här. När Sean Doogie får chansen för Kanada. Får vi se om Eriksson Ek kan studsa upp här och ge Sverige en chans att avgöra på sista straffen. Eller om Doogie sätter stor press på Sverige. Sean Doogie. Ja, nu håller han den, Eriksson Ek. Och försökte mellan benen på honom för tredje gången där. Men nu höll Eriksson Ek ihop det. Och Anton Johansson, Örebro, får chansen att avgöra den här, hela den här turneringen. Nu sätter han fart. Johansson mot St. Cyr. Och den är ribban! I ribban! Anton Johansson. Och vi kommer få nya omgångar här. Nu blir det då så kallade saddestraffar. Och USA fortsätter att få börja. Man ändrar inte ordning. Jacob Tortora då mot Eriksson Ek. Ska han sätta press på Sverige? Eriksson Ek med plocken. Ja, nu börjar målvakterna bli varma här också i straffläggningen. Lukas Elvenäs, ska han göra sitt andra straffmål och vinna turneringen för Sverige. Nu har han turneringen på sin klubba här, Lukas Elvenäs. Ja, räddning St. Cyr. Vi får en femte straffomgång också. Evan Barrett får chansen för USA då. Mot Eriksson Ek. Oh, ribban! Räddning och ribban. Han tog sin tid där. Lågt tempo, fick ner Eriksson Ek. Sylvegård. Lagt två straffar i turneringen, gjort två mål. Ska han göra 3 för 3? Och i så fall avgöra. Sylvegård. Nej, den läste St. Cyr. Och vi får en sjätte straffomgång. Joshua Norris. Ja, det har ju varit en riktig klatschspelare i den här turneringen. Gjorde mål på sin första straff. Joshua Norris. Jajamän, USA i förarsätet. Nu måste Sverige göra mål. Joshua Norris avgjorde mot Ryssland, kvitterade mot Sverige och nu, just nu är han ledande straffskytten också. Med all press på Fabian Zetterlund kan han kvittera. Nej, USA vinner den här turneringen. Man vinner efter straffar. Sverige hade matchen. Men bara 3 sekunder kvar så kvitterade USA och man blir segrare i den här femnationsturneringen. Och vilken match vi har fått sett. Ja, helt fantastiskt att se. Vilka glädjescener.
USA alltså segrare här i Sundsvall på en fantastisk femnationsturnering.